God morgon och välkommen till Dubban! Vi är redo för frullebulle! Har du nyckel? Nyckel? Mamma. Klockan är 10, dubaiansk tid, a.k.a. Är det 08 eller 07 då? 08. Så. Uganda, tror jag. Aj, så Mitch är trött. Så är vi här. Oj. Här har vi min favorithörna, alltså. Här kommer jag bli stammis. Oj. Botten upp redan. Vi har haft frullen som vi såg. Jag tar ju massa frukt och lite. Kolla, det var lite scrambled egg man fick. Och sen kaffe latte. Jag har ju en liten nocco detox nu, så jag måste ha alla skönaste kaffeina jag kan få. Och mangolassi. Så sist natt med Gianna ska jag alltså bo hos mammas kompis Viktor och ser ni hans tak? Nej, men jag tror inte det är hemma hos honom, jag tror det är på något kafé eller något. Kafé? Nej, kanske. Att det där är en offentlig plats är det sjuka. Det verkar inte finnas ett hotell i den där staden, eller så vi får se hur vi överlever den här. Det är en by. Jag är så nervös, men det är typ 2 veckor nästan. Nu ska vi ut på stan. Don't ever let me be away from you. I'm gonna hold it tight, cause you're the only thing that I can. Vi är på hotellet nu, hur mår du mamma? Det känns lite varmt. Jag kommer en taxi med AC i alla fall. Alltså vi har gått 2 minuter kvar. Nu har vi åkt taxa här i 20 minuter, jag ska gå ut. What's the name of that hotel? The 7th? Burj Al Arab. Burj. So, we're right, wow! Oh mamma, det är helt sjukt! Hurry up before the air condition leaks! Det här är helt, det är så jävla humigt! Ja, jag bastar mig! Mamma, kameran är helt immig! Hur känns det här då? Ja, men jag var lite kall där i taxin, så det känns skönt att få värma upp sig. Alltså, det är immigt och det är så varmt att det gör ont i ögonen. Men ska du gå med på sanden eller? Nej, det är okej. Det är med jag strumpor ifall att, ja, den är varm men den är inte brutal. Jag måste köpa solisar. Det är som att himlen är inte riktigt klarblå, den är lite grå. Som ser ut och grävde alla arbetarna, alltså byggarbetarna eller vägarbetarna. Det var jättemycket sånt på vägen hit. Då går de dels i långärmat, dels bara vara ute i det här och tungt kroppsarbete. Man torkar nog fort när man är blöt i alla fall. De har någon ceremoni där på stranden om de gifter sig eller vad. Oj, tänk att svettas i en bröllopsklädning nu. Okej, nu testar vi då. Det var lite varmt på fötterna. 38 grader ska det alltså vara. Fast inte så varmt. Var det svalt? Kanske 30. Var det skönt? Nej, alltså jag blir inte kall alls av att bada i det här, men... Men det, jag vet inte, det är samma liksom. Alltså nu har jag nylakade ben så känns det lite konstigt oavsett. Men det, alltså, det är ju... Nej. Man kommer ur lite, det är samma temperatur som jag har känns det. Ja men 37 grader då. Jo men det kanske är så. Doppar vi oss lite då. Men gud, man känner typ ingen skillnad. Alltså det är ju klart svalkare, men det är ju fan varmt alltså. Filmar, vad säger du Michelle om vattentemperaturen? Så mamma sa förut, känns det lika varmt som det gör i kroppen. Så 37 grader ungefär. Svalkar är skönt? Nej, men det är ändå härligt att simma lite i det blå. Här bakom har vi burken. Vad är det nu heter? Fint. Ja, det är fin strand här i alla fall. De håller på att bygga och bygga längs med stranden. Känns det bra då eller? Ja, det var ändå lite skönt. Det är inte så skönt att duscha i. Det är ungefär så som jag brukar duscha hemma när jag tycker att det är lite kallt ute för att bli varm ordentligt. Jag värmer upp mig i en varm skön dusch. Du vet ju själv vad det är att duscha när man har en vattenslang ligger framme länge i solen liksom. Lite så. Nu har vi bara hållit upp att det var väldigt härligt. Lite mer om det sen.
mamma vill wifi lite och hoppa lite. Det sjuka är att jag hittar ju typ lite, i alla fall till förtroendet jag vill gå på. Om det är kvar där det var sist där, typ 3 år sedan, så hittar jag dit. Kolla, här har de H&M Detail, så jag undrar vad det är. Alltså, med tanke på mina klänningar tolkar som att det måste vara typ en liten exklusivare H&M butik. Men där ser ut att vara vanliga underkläder. För att du vet så är alltså Dubai Mall världens största shoppingcenter. Det kan väl ingen ha missat. Jag tror att det är dit uppe som är akvariet där. Alltså som sagt, när vi var i Indien, om det var 3 år sedan kanske, då så på vägen hem stannade vi i Dubai en natt. Och då var vi här. Så det var bara här så här, från 22 till ja, när det stängde. Jag är inne på Missguided här, lite 3 härliga små pieces och se om de passar. Kolla vilket coolt omklädningsrum. Wow, så coolt. Ska jag testa här i alla fall. Det är den här klänningen som man ska göra stäng här bak med en öppen sol. Kostar 149 av deras, jag bara gånger med 2,6. Mitchell lyckades hålla i takt med pengarna. Kolla, här står det på arabiska. Mitt emot så har vi akvariet. Och alltså om jag minns det rätt är Forever 21 där. Ja, alltså det jag minns att H&M, nej, Forever 21 skulle ligga, låg det inte. Jag blir lite såhär, vad fan, vänta, Gladys. Så jag bara, okej, är jag bara för liksom självsäker och har gått fel typ. Då sökte jag på sån här tv och då fanns inte Forever 21 kvar i Dubai Mall. Jag finns namn och fan, det är inte värsta grejen, det är bara, men vad fan ska jag kolla där? Men det ska ut mamma på H&M istället, hon rör sig på solglasögon. Och sen så blir det doktor till istället. En och duktig som handlar, eller som är på väg ut och shopping mall och inte köper någonting. Vi får känna en klapp på axeln. Nu är vi här ute vid Dubai-fontänen. Vill du gå ut och se? Det är lite jalla jalla nu. Vi har fått in i taxi, vi hade bara med oss med en varsin ryggsäck. Resten är checkat hela vägen till Lugans, vi hämtade på hotellet nu. Och nu så är vi på väg mot flygplatsen. So I was booked with Emirates, and but then it's fly Dubai. Tillbaka på flygplatsen då. Vi vet inte om det verkligen är den här terminalen. Och annars är det väldigt långt till det andra. Och vår taxichaufför för att du nyss lurar oss på att ta jättemycket dricks. Men annars går det bra. Är det här eller? Och bland går det typ en timme. Det är ingenting i det här förutom sallad. Det är ingen tomat, det är bara sallad, kyckling och ost. Det jag menar, det är ju fan galet. Vet att det är fullkort nu och jag vill lyfta mig runt mycket, men det finns där just bara Donken och KFC. Så jag mamma ska dela här på en kycklingsallad. Och det här ska vara någon burgare. Lite. Jag hade gärna bastat lite till. Alltså det är bara 26, 24 grader i Uganda. Något sånt. Även om det ligger mitt på ekvatorn. Så ska vi gå på planet här. Vi flyger egentligen med Emirates. Av någon anledning blev det Fly Dubai. Jag vet inte. Det blir bra. Ändå andra afrikanska landet på ett halvår. Det är ändå bra. Sen lägger på kameran som mamma. Hashtag flygskam. Igår var det ju overshoot day, då hade man ju lite ångest att flyga på just den dagen. Det gäller att resa mycket nu, för jorden håller bara 10 år till. Det var för lite, hon är ironisk, för att du förstår det. Hon har mest flygskam av dem alla, ska jag berätta för er alla. Välkommen till Uganda, mamma! Tackar. Hur känns det här då? Det känns lite spännande faktiskt. Det är ett nytt land för mig. Jag känner inte om det, men jag har glömt att gå hem.
Det ser ut att vara bra. Det är någonstans ett par typ av ställen vi kan gå på. Hon driver för jag, men det hade kunnat hända med Katrin Rorska, det är inte omöjlighet. Då har ni pratat om min rädsla här inför att vara i Uganda. Hon sa, kanske vänder det vi dör. Det är lite mammas inställning. Jag sa faktiskt att det värsta som hände. Ja, och jag tror också att det var att jag gör det. Och sen ändrade jag sa att det är att du dör, Jumma. Karlsson på taket. Och sen så sa hon, Iris kommer inte dö. Iris, du är lite glad i alla fall. Man får göra nära av Iris. Och skrämmer upp Iris. Iris lever och mår bra. Det är det viktigaste. Och då är flygplatsen här. Kolla, här är liksom mottagningscentral. Här är Meeters and Greeters. Jag har också fått en taxi. Mamma har suttit och bondat här med lite locals ett tag, men nu är vi på G i alla fall. Det var faktiskt cool. Ja. Kille, han har ett pluggande med public management och nu ska han lära sig om flygplatsmanagement. Ska utveckla flygplatsen här. Det här är Ugandas enda flygplats. Va? Enda internationella flygplatsen här. Va? Jag tror, jag har inte en kampala. Det här är den som hörs. Jaha, men gud vad sjukt. Men de är jättebra på engelska här. Nu sitter vi här i en taxi på väg mot Kampala. Det är väl huvudstaden. Det tar ungefär 40 minuter. Nu är vi då i Entebbe. Och som mamma sa så är det här enda flygplatsen. Så att det är bara så här. Kolla, det är jättefina vägar. Dock kör de på fel sida. Men han garvade och sa att nej, det här är rätt sida. Oj, man, kolla här. Nu är vi verkligen. Gå fort, gå fort. Nu missar du. Du var så inne i din skärm. Massa folk på flaket som bara säger att det var lite kaos. Ja, det kommer vi nog se fler av. Men mamma. Mammas två läkkompisar från Sverige är här också. Bara en hade haft sin dotter efter Michi. Barnen kan heta Idis. Det var trevligt att heta Idis hela tiden. Så då ska vi komma upp dem som mot här som också blir jättespännande. Det är superfint, alltså det är verkligen såhär bra skit. Mamma vet hur man gör mig glad. Nu så ska vi, alltså jag vet inte om jag var otydligt kanske, men mamma, alltså två läkkompisar här som ska följa med oss på läkkonferensen sen, eller jag ska följa med dem snarare. Man bara, det är jag som är svarta fåret i det här gänget. Så de bor på det hotellet också, mat här sen i morse, eller sen förmiddag typ. Så vi ska hänga med dem och så ska jag också äta lite mat för jag är fan skithungrig. Det var avståeliga mat på planet. Så det är väl typ egentligen det. Jag avstår vloggen här så får ni höras, eller så hörs vi mer i nästa video. Och så får ni också se hotellet och så då. Jag hoppas verkligen att det är bra wifi. Håll tummarna. Tack för att du kom på dagens video. Ha det bäst. Oj för nej, mycket måste jag säga, förlåt. Det måste jag bara säga när jag avslutar. Dubai, hur det var. Alltså jag tycker att det var mycket bättre än väntat med att vara i den där värmen. Och att, alltså att bada 37 grader varmt i havet. Det är lite som vi har bubbpool hemma också. Och när man ligger på poolen för länge så blir man så här genomvarm typ. Så man blir så här överhettad och måste gå upp. Lite så var det efter typ kanske en kvart badade vi. Och absolut var det jobbigt att vara ute. Men jag tror verkligen att det skulle vara så mycket värre. Så att jag kan ändå, ja, kanske inte rekommendera det. Men klart bättre än förväntan. Så nu är jag färdig snacket. Tack för att ni kollade. Ha det bäst. Hörs nästa.